Det är tisdagen den 21 oktober och idag ska vi försöka förstå oss på aktiemarknaden och rapportrörelser. Ett nästintill omöjligt uppdrag, men det kommer våra gäster göra galant. Och så ska vi fundera lite på verkstadssektorn och konsumentsektorn. Varmt välkommen till Börslunch. Härliga tider, väldigt roligt att välkomna Katrin Jansson på Sea Worldwide tillbaka till studion. Johan Eliasson känner ni igen också nu i ny skrud som representant för SB1 Markets. Varmt välkomna. Tidigt in i rapportsäsongen, men det har ändå kommit ganska mycket bolag, många intryck. Dina övergripande? Idag är en ganska lugn dag hittills. Det blir lite mer intensivare slutet av veckan. Men ganska okej rapporter so far. Sen ser vi ju som alltid att rörelserna har gått lite olika håll. Ja, jag tycker verkstaden har väl levererat hyfsat bra. Vi hade ju Assa Abloy i morse, väldigt stabilt och säkert. Sen tittar jag också på konsumentbolagen och vi har ju haft Husqvarna idag som fortsätter sin tuffa utveckling. Den såg ju inte så lysande ut. Även om det var lite förbättring år över år så var det ju sämre än vad marknaden hade förväntat sig igen. Och nyheterna runt robotarna var inte helt igenom positiva. Så att där har de lite att jobba på. Vi ska också jobba mer Husqvarna i programmet, tänkte jag. Men några andra verkstadsintryck. Sandvik har ju fortsatt upp idag efter... Men jag tror förväntansbilden när man tittar på storbolagsverkstad inför kvartalet har att det fortfarande skulle vara ganska så här sidledes tillväxt och orderingång. Men Sandvik har ju korsat förväntningarna igen nu för andra gången i rad på orderingången med väldigt kraftiga tal. Så det börjar nästan bli lite läskigt. Det är för bra nu. Det har gått väldigt bra. Det har ju gått väldigt bra för de här mer kortcykliska. Nu var det gruvsidan som var väldigt bra. Ja, men även den kortcykliska den faktiskt. Har ju det här kvartalet. Men jag tror det känns som att folk börjar fundera på att gå över lite till långcykliskt. De som inte har gått så mycket än. Spännande. Se vad vi ska välja. Jag tänker att vi ska kika på en bild för det rör sig mycket på börsen idag bland de rapporterande bolagen. Vi har väl någonstans HMS och Lime i toppen och sen så har vi Nordnet var ner lite mer förut men nu ändå helt okej lugnt. Nvidia och Husqvarna ser lite sämre ut. Någon tanke kring Lime? Det är ett bolag ni har i portföljen, eller hur? Yes, men Lime är för mig lite grann en sån här aktie som jag har på väldigt lång sikt. Lite av en sån här byrålådsaktie. Även om man alltid ska revidera sina uppfattningar. Men det här är liksom ett bolag som gjnerellt sett har en bra strukturell tillväxt. Nu har de liksom gnetat lite grann med tillväxten ett tag. Och det är många traditionella tillväxtbolag som har gjort det. Men nu 11% organisk växt i kvartalet, det är precis vad marknaden vill se. Förhoppningsvis är det här ett tecken på att det börjar vända lite grann. Man har också den här ARN, recurring revenue, som är upp 13%. Det är precis den riktningen man vill att de tar också. Plus att då vd Nils ger lite liksom, små teasers på att beslutsfattandet hos kunderna kanske börjar bli lite bättre och inte lika segdraget som tidigare. Och så har man ju signat stora affärer i den tyska energimarknaden också med en stor kund där. Så det är en stor och lovande marknad. Så att det här är nog vad marknaden har väntat på och velat se. Sen återstår det att se om det här kan hålla i sig. Men bra tecken. Det är ju viktigt att de kan leverera för det är också ett bolag som är värderad tillväxt. Det var ju billigare än Fortnox som köptes ut på börsen, men det tillhör ju ändå de värderade bolagen som vi har. Sen är ju Lime också ett bolag, men det är bra huvudägare, det är väldigt bra ledning som är, alltså, Nils då, som har liksom jobbat inom företaget i hela sitt liv mer eller mindre, eller sin yrkeskarriär. Och som lägger väldigt, väldigt mycket fokus på att bygga en bra kultur internt. Väldigt viktigt i rekryteringen när du bygger upp och får bolaget att växa vidare. Så det är sånt man gillar att se. Jag är imponerad över den otroliga stabiliteten också i marginalen. Absolut. Som de har. Så det är fascinerande. Har du några HMS-spaningar? Att det är nu det vänder. Men, HMS och Lime är 2 bolag som har gått lite sådär in i rapporterna. Så kanske när man levererar ungefär i linje plus är lite positiv om framtiden, då blir man ganska belönad på börsen. Jag tycker att det är positivt när vi pratar om ändå konjunktur och verkstadsbolagen är ju att HMS pratar om att det är starkt i Nordamerika, att investeringsviljan börjar kanske komma tillbaka. Det nämnde Nils också för Lime. Så att det känns som man börjar ta beslut igen. Det känns som att man snappar upp lite grann så här tecken och signaler från vad man hör i marknaden, att just bolagen tycker att liksom små ljuspunkter, det är kanske för tidigt att kolla in en vändning. Liksom, men det är liksom,
Allting kan ändra sig, men med små tecken på lite snabbare beslut och lite mer investeringsvilja tycker vi oss liksom uppfatta. Jag har faktiskt hört samma sak från onoterade bolag som jag pratar med lite i den här förvärvsmiljön, att små konjunkturkänsliga mindre leverantörer också märker att det är hett där ute. Hoppingivande om det är sant. Verkligen. Nordnet är det goda tider för i alla fall. Vi älskar att handla aktier i svängig miljö och vi älskar att handla aktier utomlands. Får man väl se som en bidragande faktor här till att det går bra. Ja, men bra. Resultatet var väl ganska i linje skulle jag säga. Om man tittar på vinsten i Nordnet som var upp 6% år över år, så var det bara så här någon liten procent sämre än vad marknaden förväntat sig. Och det straffas ju aktien för lite grann nu som handlar ner idag. Men vi ska också komma ihåg att Avanza rapporterade förra veckan med en bra rapport och då höjs förväntansbilden lite grann på Nordnet. Men i min bok var det en ganska odramatisk rapport som sådan. De tar in 70 000 nya kunder. Det är liksom ett väldigt skalbar modell, en techaffär mer eller mindre, som tar marknadsandelar i en strukturellt växande marknad. Kunderna då, de har ju liksom hela Norden idag och där ser vi att många investerare gör de här cross-border trades. Du får högre commission på och handlar mer i Europa och USA. Lite högre intäkter för Nordnet och sen så har du en liten försiktig satsning som pågår i Tyskland som det är för tidigt att säga om. Men det är en väldigt spännande marknad om de lyckas. Jag tycker det är fascinerande att det inte varit så mycket handel utanför Norden och i USA, ute i Europa. Jag satt ju tidigare på en europeisk mäklare och det finns ju guldkorn, både små och stora bolag nere på kontinenten också. Där har man inte kunnat handla i någon större omfattning. Så att det måste ju vara ett område som de borde fokusera ytterligare på. Och sen har de norrmännen, de är väldigt glada för att handla utomlands. För det är en ganska liten marknad där. Så att de lägger mycket så här cross-border trades. Kanske borde göra ett helt program bara om dynamiken på de olika aktiemarknaderna och nätmäklarna, tycker jag. Snacka med utländska aktier, det är kul det också. Ja, vi har även fått en rapport från Getinge och så här sa Mattias Perjos, då, vd, om vad som gått bra i kvartalet. I USA på ventilatorsidan tar vi absolut bra med marknadsandelar. Den tycker jag vi hänger med väldigt bra även i de här kategorierna där vi har FDA-utmaningar inom vår ECMO-terapi till exempel. Sen ser man om man flyttar till andra affärsområden och tittar på Life Science och Surgical Workflow som bägge hade försäljningsrekord i kvartalet också, så tar vi uppenbarligen marknadsandelar inom steriltransfer till exempel. Operationsbord är en kategori som går jättebra också. Jag kan inte förstå att Elin missade chansen att uttala Getinge som chetange när vi pratar om utländska aktier, men jag får leva med det. Några internationella nyheter i flödet. En kommer från Japan som noterar börsrekord efter att Sanae Takaishi har tillträtt som landets första kvinnliga premiärminister. Krismöte i Stegra ska vi säga också, som är i akut behov av finansiering. Det Financial Times har skrivit initierat om detta. Vi på EFN följer också dramat. Noterade att Al Gores klimatfond verkar vara på väg in som en möjlig delägare i detta problemtyngda men ambitiösa projekt. Ja, och så får vi vänta med Minus särnotering från matjätten Unilever. Bolaget hänvisar till nedstängda myndigheter i USA som nu har pågått i 3 veckor. Tråkigt, vi vill ha glass på börsen. Och britterna överväger att göra stresstester inom private credit. Det kanske är klokt med tanke på det vi sett senaste tiden. Jag tänker så här, grön bubbla, nedstängning av myndigheter eller private credit. Vad håller er vaken mest om nätterna? Ja, det är väl mer private credit, för jag är bekymrad över den amerikanska konsumenten. Ja, den känns ju lite vansklig som Johan säger. Annars fokuserar jag mest på bottom-up bolagen jag har i portföljen och vart de är på väg och hur de utvecklas långsiktigt. Det är där jag lägger mitt fokus. Sen så är marknaden, det här kortsiktiga sentiment och dramatik, det kommer alltid finnas där och det är någonting man får leva med. Det är därför vi har ett jobb, tänker jag alltid. Ständigt nya draman. Och ett stort sådant bjöd förstås Husqvarna på. Det passar ju både på orden botten och konsumenten som vi pratat om här. Ner 10% när vi gick in i studion. Var rapporten så dålig? Ja, man växer ju ingenting. Man förbättrar sig förvisso resultatmässigt marginellt år över år. Men då ska vi komma ihåg att vi jämför med ett katastrofkvartal. Husqvarna vinstvarnade ju för Q2 förra året och ännu större vinstvarning i Q3 förra året. Så att inte växa från katastrofkvartal är ju inte positivt. Den här gången är det framförallt inom Gardena-sidan som de har den svaga efterfrågan. Man fortsätter förlora
marknadsandelar ser det ut som på robotsidan inom lägre prisklasserna. Den professionella robotsidan är fortfarande positiva nyheter om och det får vi väl hoppas att det fortsätter. Men det är ju fortfarande oroväckande vad det här stora tillväxtområdet för Husqvarna ska ta vägen om vi har priskonkurrens på det här sättet. Vi gjorde en sändning i morse när vi tog emot rapporten när Elin var extremt kritisk mot Husqvarna och jag i min enfald sa att ja, men, de här proffsrobotarna går ju bra och det är ju det viktigaste, det är där man vill växa. Sen öppnade börsen och Elin fick rätt och jag fick fel som vanligt. Men hur viktigt är det? Det är ju så här att vi tänker Husqvarna, bra starka varumärken och mycket proffs, men det är ju en tredjedel av omsättningen är ju proffs och då är ju construction 10-15 procentenheter av den där tredjedelen, eller nära hälften av den här tredjedelen. Och konsumentsidan är ju fortfarande stora och det är ju där man har jättetufft just nu och det är egentligen inte bara på robotsidan utan alla batteriprodukter mot konsumenten. För där har ju kineserna en väldigt stor kostnadsfördel. Just i det här kvartalet så skyller Husqvarna inte så mycket på konkurrensen. Man säger att den amerikanska konsumenten har försvagats ytterligare under tredje kvartalet och det här är ju ett sista kvartal för säsongen så det är klart alla handlare drar ner på sina lagernivåer och liknande just nu när man har lite högre räntor än tidigare och man har en osäker utsikt över hur konsumenten kommer att konsumera nästa år. Och då tänker jag från dig, Katrin, på det här ämnet om Husqvarna eller konsumenten. Ja, just Husqvarna har inte jag kollat på idag för jag har inte den i portföljen så fokuserat på dem jag har. Men nu har jag fått lite koll tack vare Johan här. Nej, men det är liksom fortsatt svag amerikansk konsument. Det är liksom ett tema som vi väntar på ska vända och se bättre ut. Men det känns inte som att man ser några signaler på det. Så det är klart att man blir vaksam. Vi har ju några andra namn. Vi har ju Thule. Det har en mindre amerikansk exponering än Husqvarna. Men på onsdag är det väl, eller på torsdag så är det Dometic. Och där har vi ju över hälften som är den amerikanska konsumenten. Så att vi skulle ju gärna se, eller aktieägarna i de här 3 bolagen skulle gärna se att den amerikanska konsumenten tar fart igen. Det är lite fascinerande tudelning. Det känns som att amerikanska företag och amerikansk börs går som tåget men konsumenten mår jättedåligt. Så vi vill ha business to business kopplingen i USA men inte konsumentkopplingen. Inte just nu, sen är det väl potential någon gång. Men vad ska man göra nu med Husqvarna då? Jag får lite vibbar från Electrolux på flera olika sätt. Att både då att man skulle kunna renodla verksamheten och helt enkelt dela upp det i en som Gabriel kallar för Husqvarna Amatör och Husqvarna Professionella som man gjorde med E-prob och Electrolux. Nummer 2 är att det känns som att den här prispressen har länge pågått i Electrolux så att det nu vi också börjar se i segmenten som skulle vara det som skulle rädda Husqvarna eller ge jättestark tillväxt. Några tankar om Electrolux och om renodling? Ja, det har ju funderats många år vad Husqvarna skulle kunna dela upp sig. För 10 år sedan var det tal om att construction behöver ju inte höra till det här. Just nu är det väl ändå lite bra marginal i construction så det känns ju tryggt att ha det. Och nu kom frågan upp, skulle inte Gardena kunna klara sig på egen hand istället? Och det tror jag inte, det är för integrerat med övriga Husqvarnas trädgårdsprodukter så det blir svårt. Vi hade ju nya vdn idag som indikerar att de lägger ner en fabrik i Sverige för att bli mer asset light som han säger. Och det lät ju på honom att i samband med kapitalmarknadsdagen i december så kommer det vara ännu mer fokus på att göra dem asset light. Och jag tror att vad Husqvarna behöver göra är helt enkelt anpassa sig sin kostym efter nuvarande konkurrens och vara en mycket mer flexibel ha en mer flexibel kostnadsstruktur. För det här kommer vara ganska många tuffa år för dem framöver när de behöver skifta ut från vissa områden som antagligen inte de kan fortsätta vara konkurrenskraftiga i tills liksom att det blir den här kärnan, kanske professional robotics, kanske Gardena inom vissa områden. Det är ju jättebra varumärken och marknadspositioner men det har för mycket områden som är
har problem just nu. Liksom. Och hur lång period kommer det här vara? Det kan ju ingen säga i dagsläget. Så att det gäller att de har en uthållig aktieägare. Och de har ju 2 långsiktiga aktieägare, som tur är. Alltid något. Jag tycker vi byter ämne och vänder blad. Det blev så negativt här. Jag vill också tro att det är köpläge i Husqvarna, men så säger min chef att kinesernas prylar är så billiga så att det finns inget att ha. Men Assa, mycket bättre. Lite konsumentkopplat också och en väldigt hygglig rapport får vi väl i alla fall säga. Ja, men hygglig och väldigt som förväntat. 3% organisk tillväxt och stabil vinstmarginal. Det är kanske ingenting man ramlar av stolen av. Men trots det så tas ju rapporten emot positivt. För det är väl den här liksom stabiliteten som är väldigt uppskattad i Assa. Och sen kan man ju bara konstatera att de har en rekordmarginal för det här kvartalet på 10 år. Trots valutamotvind och trots tullar och så vidare. Så att det är klart att det är starkt underliggande. Sen har de ju den väldigt oinspirerande delen i portföljen som är US Residential, alltså också konsument. Också konsument i USA som är halva deras USA-exponering som absolut inte visar några tecken på att ta fart och vdn bjuder inte heller på någon sorts glimt av ljus i tunneln där as of now. Men sen så, det kan ju ändra sig, men det är en tuff marknad i USA när det gäller det. Sidledes ett bäst. Sen tycker jag också att man ska inte glömma med Assa Abloy att det är ju en förvärvsmaskin. Det är det. Också. De vill ju växa lika mycket organiskt som de vill växa genom förvärv. Och i det här kvartalet så växte de väl 5% genom förvärv. Yes. Och balansräkningen är stark. Den är stark, kan så det finns fortsätta. mer firepower att ta av där. Och hyfsat lågt värderad just nu också. Om vi tittar till historiska mått. I alla fall inte överdrivet högt värderat. Vi har en bild som jag tänkte vi kan kika på. Ja. Här kommer från Jeffries. Kanske därför, jag undrar om det är en faktor i att aktien var upp en hel del på en rapport som du beskriver som inline. Den har ju också varit lite så här hittills i år, aktien. Liksom. Så att det kanske finns lite tryck att ta av om de bara levererar inte en besvikelse utan någonting som är stabilt. Det känns som ett återkommande tema bland rapporterna. Sen så är Husqvarna undantaget, men de misslyckades ju också totalt. Apropå förvärvare då, och industri i viss del. Indutrade har väl gått starkt idag. Precis, också en aktie som gått jättesvagt inför, det var väl efter haveriet där i somras med för andra kvartalet då man inte växte och marginalen var ner och orderingången var ner. Så att allting pekade åt fel håll, men nu så har man väl vänt att den trenden ser bättre ut sekventiellt. Så att jag tror det är därför vi får skjuts uppåt. Nu har vi bara pratat stora bolag nästan. Indutrade är väl mellanstort. Men Lime är ganska litet. Lime är ganska litet. Bra. Men, vi har väntat i åratal på att konsumenten ska vakna till liv och köpa saker. Vi har också väntat i åratal på att små bolag ska gå bättre än stora. Har du någon reflektion kring denna väntan? Ja, den har skjutits på framtiden som du säger och ytterligare i år. Nu kan man väl komma ihåg att småbolagsindex då har laggat igen efter de stora. Beror väl igen på att de stora har fortsatt leverera bättre vinsttillväxt och enligt teorin så är det ju det som driver aktiekurser på sikt och så är ju fallet. Och sen så kan man ju alltid leka med att bryta upp. Alla fastighetsbolagen ligger i småbolagsindex. De har gått dåligt. Det är en stor förklaringsvariabel. Faktum är att Volvo Cars som är ett småbolag som också ligger i småbolagsindex är också en stor förklaringsvariabel. Så att, men vi har sett fortsatta liksom, justeringar av vinsterna nedåt i år. Och nu är vi mitt i en rapportsäsong och det där är alltid rörlig materia. Men givet hur marknadens förväntningar ser ut nu och de kommande åren framåt så är förväntansbilden att vinsttillväxten i småbolagssegmentet ska vara kanske upp mot 10% per år aggregerat, vilket är dubbelt så mycket ungefär som man förväntar sig för de stora bolagen. Om det då faller ut så borde det vara ett bra tecken på att gå in i småbolag nu. Sen har vi ju liksom från historien också vant oss vid under alla år som småbolagen gick bättre och hade bättre vinsttillväxt, att vi hade en liten värderingspremie som inte vi ser riktigt nu, utan de handlas mer i linje med OMXS30. Så det är väl bara den startpunkten vi är i just nu. Sen är väl de mer räntekänsliga också, inte bara värderingsperspektivet utan ofta lite mer skuldsatta. Räntekänsligheten och skuldsättningsgraden kommer till stor del från just fastighetssektorn. det. Så blockar du ut den så är inte skuldsättningsgraden högre i småbolag generellt faktiskt. Spännande. Ja, väldigt spännande. Jag har en sista fråga. Jag tänkte säga, jag har ju fått mitt hjärta krossat många gånger utav de här kära småbolagen. Men nästa år. Ja. Jag har fått mitt hjärta krossat om min galopperande inkompetens och okunskap. Innan programmet avslutas ska vi
minska den lite. Du nämnde att man ska gå från kort till långcykliskt i början av programmet. Kortcykliskt förstår jag vändskär, sånt som är konjunkturnära industri påverkat. Var hittar jag de långcykliska juvelerna? Ja, det är väl lite på övergång. Bygg är väl det som är absolut längst cykel så att säga. Men du kanske hittar Atlas Copco någonstans däremellan. Alfa Laval är väl lite sencyklig med sin marinexponering, men energisidan kan ju vara lite tidigare. Assa Abloy är väl egentligen någonstans mitt emellan med sin konsument och sin byggexponering. Så det är väl framförallt kanske nu när SKF och Sandvik som de typiskt kortcykliga har gått bra som blickarna börjar titta mot andra namn helt enkelt. Vi får återkomma till det. Alltså, stort tack till er. Det har varit ett fantastiskt program och stort tack till er som tittat. Vi är tillbaka med Börsfrukost imorgon klockan 08.30 och Börslunch som vanligt 11.45 och ska smälta en massa rapporter. Hej då. Tack. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.